Kan du kort beskriva vad det är som har hänt? Att jag blev allvarligt sjuk. Fick ett virus på hjärnan. Så jag kräktes i 3 dagar. Och det blev samma sak som att jag var för sjuk för att få komma hem. Vad hände då? Ja, då fick vi gå omkring på sjukhusen i Pančevo och sjukhusen i Belgrad. Och det var det smutsigaste jag någonsin har skådat i hela mitt liv. Och alla stickningar de försökte göra med gamla nålar som de har haft i knä och la på gamla ställen. Och sen försökte de sticka det i mig igen. Kan du beskriva den känslan? Ja, den kan jag beskriva. Jag trodde jag skulle dö. Det existerar inte. Därför sa jag nej när de skulle sticka mig i ryggen. Där gick gränsen. Vad hände sen? Sen sa jag att jag skulle åka hem till Sverige. Med eller utan SOS-hjälp. Du kom hem och hur mår du idag? Jag kom hem med... Vi beställde biljetterna själva. SOS var inte hjälpte till, eller Falks hjälpte inte till. Och jag har fortfarande ont i huvudet. Går inte riktigt så bra. Mår lite illa emellanåt. Och ofta ledsen när jag stänger ögonen. För då kommer jag tänka på allt som hänt. Det blir hemskt.